jeg gi meg samme sanger? Gjør jeg gi meg samme? Ja. Jeg tror jeg nesten sitter. Nei, men... hva skal jeg si? Ja, jeg skal si ja først. Kul at ni er her. Uppenbarligen. Utan er. Utan er så skulle det här inte kunna gå. Men! Jag är less. Nej, men... ja. Alltså prata lite, kom igen nu. Ja, ja. Ja, okej. Jim, jag är jätteglad att ni är här i alla fall. För liksom, som fanfakt. Ja, men det är klart. Det är inget liv på annars, liksom. Hej och välkommen till Rikon. Underbart att ha er här allihopa. Man är glad att se att folk faktiskt vill komma. Några kommer veckan och ingenting har berättats. Vad trevligt. Du är bara 4 minuter. Ja, bara 4 minuter. Vi kommer att ha... kostbetalning på om det... Ja, det är min grej. Ja, kostbetalning och du pratar ju om hon här. Anneli Andersson kommer berätta mer om det. Okej, då säger jag. Hej, jag heter Anneli. Ni kan kalla mig vad fan ni vill. Jag bryr mig inte. Ja, jag ska ju hålla i kostbetalningen. Vi har 2 anmälda. Och man får ha både egengjorda och köpta för att det ska bli flera för övrigt. Jag sitter vid bord där uppe, det står cosplay, för jag har gjort det själv för att det kan. Så det dekorerar och som sagt, det finns bara 1 pris och det är typ publikens val. Och går inte där, jag röstar själv. Jag är så speciell. Och det tror jag var allt faktiskt. Tjena, jag är Shorty, du vet det, Mattias, whatever you wanna call me. And I'm getting stabbed. Jag har hand om LAN och tv-spel. Vi kommer ha en helt ny turnering som jag har kommit på. Battlemaster heter det. Vi kommer rolla på alla spelen och olika sorters. Och konsoler. Helt random, det kan bli från allt från Naruto på Admin Storm 3 på PlayStation 3 till... Street Fighter säger att vi skulle ha det, vi har inte sagt det där. På NES eller vad fan det nu kommer till. Jag kommer inte ihåg, har inte koll just nu. Så... vi peppar för en helt ny experiment med en tävling. Gör vi, bland annat i tv-spel. Och sen försöker vi dra ihop något sorts Dota eller LOL, vad nu vi kan få fram. Starcraft på turnering i LAN-et. Vad vi kan få fram så mycket. Förhoppningsvis, på ett bra sätt. Ishi, vad fan är du? Stormvakten till dronen! Det finns skyltat. Det står aktivitet. Förr i höger i allt.
som vi har idag, en som heter Leecon Rumble. Det är massa olika flumlekar. Tänk inte spoila några. Men ni får komma dit själv och vara med. Och den tävling. Så vi har en vinnare, vi kommer ha en vinnare och den kommer få sätta ett pris. På söndag. Under avslutningen. Sen så har vi någonting som jag, lagt mycket, jag själv har lagt ner mycket tid på. Ett spel som heter Survival Game. Jag undrar hur många har sett filmen eller Hunger Games och Battle Royale? De släcks efter de har en timer. Och vi har en litet obliven gäst här. Ooh. Det sägs att Slenderman går här uppe. Ta inte eld på någonting. Är ni snälla?
den mest till. Inte i köket heller. Ja, har ni till exempel vapen med till era kostar, så vi vill gärna kolla på dem så det är säkert för alla, just säkerhetsrisk. Ja. Ja, jag vet inte. Men, ja. Ja. Amputeringar, kanske viktigare grejer.